Vi har åkt med två jeepar som vi hyrde nu idag. Så vi har åkt ut från Djibouti och så runt. Åkt genom öken. Vi är ganska nära Etiopien. Nu är vi i Lac Assal, som är tydligen den lägst belägna sjön i Afrika. Och det här är början på Great Rift Valley, som går rakt genom Afrika då. Så det är ett ganska speciellt område. Och vattnet är väldigt salt, så man flyter som en kork. Man märker alla så här små sår man har fått under tiden ombord. Halvår sedan jag var hemma nu, så att det är ganska lagom. En salig blandning med folk som man lär känna. Det är bara den biten är helt fantastisk. Förutom själva seglingen då. Så att det är på många plan som det är intressant och roligt.